Hej, kan jag köpa en biljett till filmen, tack? Självklart. Vilken film vill du se ikväll? Jag vill se den nya filmen från Stockholm. Bra val. Den börjar 7:00. Kan jag få en biljett till 7? Ja, det går bra. Vill du ha en plats i mitten? Ja, det vore perfekt. Okej, en biljett till mittenraden, rad 5. Tack. Har ni popcorn också? Ja, vi har stora och små popcorn. Jag tar en stor popcorn, tack. Vill du ha något att dricka också? Ja, en cola, tack. Okej, en stor popcorn och en cola. Hur mycket kostar allt tillsammans? Biljetten kostar 100 kronor. Popcorn och cola kostar 50 kronor. Så totalt blir det 150 kronor? Ja, det stämmer. Här är pengarna. Tack så mycket. Vill du kvitto? Ja, gärna. Varsågod, här är din biljett och kvitto. Tack. Var är ingången till salongen? Rakt fram och sedan till vänster. Tack för hjälpen. Ingen orsak. Hoppas du gillar filmen. Jag ser fram emot det. Vill du ha mer popcorn under filmen? Kan jag köpa mer senare? Ja, kiosken är öppen hela kvällen. Perfekt, tack. Vill du ha en påse till popcorn? Ja, gärna. Här är påsen. Kan jag också få en servett? Självklart, här. Tack. Är filmen på svenska? Ja, filmen är dubbad på svenska. Bra, det är lättare för mig. Vill du veta vilka filmer som går imorgon? Ja, det vore snällt. Vi visar en komedi och en drama. Vad heter komedin Den heter Sommarljus. och dramat? Det heter Stilla havet. Tack, jag kanske kommer tillbaka. Det vore roligt att se dig igen. Hur länge öppnar ni ikväll? Vi stänger 11:00. Perfekt, då hinner jag se klart filmen. Vill du ha rabattkort för nästa gång? Ja, det låter bra. Här är ditt kort, det ger 10% rabatt. Tack så mycket. Kan jag hjälpa dig med något mer? Nej, det är allt för idag. Ha en fin kväll och njut av filmen. Det ska jag göra, tack. Välkommen tillbaka snart. Det kommer jag göra. Ha det bra. Ha det.